Hej på er! Om ni ser hur jag gjorde denna luckan så är det bara att fortsätta kolla. Och nu sätter vi bara igång med denna videon. Innan börjar jag själva liksom sminkningen och sånt, så vill jag jättegärna så här återfukta läpparna ifall de är för torra och sånt. Så jag kommer bara ta min sån här läppglans eller läppbalsam från Titina's Lip Butter som jag fick i min glossy box. Och förut så satt jag liksom och nådde så. Men jag fick inte upp någonting, så jag sitter och typ gör lite sånt. Så det är så jag nu kommer börja. Då tar jag min Garnier Moisturizing Cream för att göra min hud inte så torr. Och nu ser ni att läppglanset ger färg och sånt, men det kommer ju kanske sen gå bort. Så jag kommer nu bara lägga denna. Nu så kommer jag sätta upp håret i en tofs. Och sen så kommer jag bara stöda med så håret inte är i vägen. Nu kommer jag ta min Smoky Eyeshadow i pink. Och så tar jag denna färgen. Tillsammans med den här borsten. Och den lägger jag över hela så här. Och så tar jag min nudes och tar bara den här vita ögonskuggan med denna teknikborsten. Och den lägger här uppe vid ögonbrynet här. Och så här på. Jag tar bara denna hårborsten och så blandar jag ut allt för att det ska bli mer naturligt. Jag tar min klämmaskär nummer 20 och formar mina ögonbryn. Jag tar min Volume Lashes Extra Black Mascara. Och sen så, för jag vill inte att det typ ska konka ihop sig så kommer jag ta den här sidan och bara tar jag lite sånt här för att det ska dela på sig. Så jag kommer börja med här och sen den. Jag har min Fit Me Concealer nummer 15. Och bara lägger den här under ögonen. Och sen för att blunda så använder jag min Real Techniques svamp. Fit Me Powder och så kommer jag använda den som den saken och bara lägga där jag la min concealer. Och jag kommer titta in i denna spegeln. Så jag kör just nu. Mitt Elf Tone Contouring Powder tillsammans med denna Real Techniques borsten. Bara lägga den i hela ansiktet för att få upp. Alltså det stod att den typ skulle göra så att man ser bättre ut eller någonting. Jag vet inte. Då har jag mitt blush. Och med denna Real Techniques borsten och denna i nummer 18 Sweet Rose. Och jag bara här uppe och går neråt. Jag börjar med håret och jag gör bara som jag brukar med hårsnoddarna och sånt, så jag behöver inte gå igenom allting. För att avsluta så är det en jättefin färg tycker jag på läpparna. Och nu för att jag vill ha en lite mer så här glitter.
glitterig så kommer jag använda min Sally Latch Diamond 12 timmars lip trip i nummer i färgen Marry Me. Och kommer bara lägga på så att det blir lite glittrig. Och då var denna looken färdig. Hoppas ni tyckte om denna videon, så hörs vi nästa. Hejdå!